Här är jag, min lillebror, min mamma och min mormor. Här är sista bilden. Hon var ju väldigt vild i magen liksom. Ja, vi hade ställt upp allting, spjälsäng, sköt bord och bilbarnstolen var i bilen. Så hade vi vagnen i källaren. Han sa att han brukar vilja vara själv när han mår dåligt. Jag hoppas att han går och pratar med någon. Var du här igår? Mm. Och du? Nej. Du ska ju väldigt mycket gurka. Jag äter inte ens gurka. Inte nu i alla fall, vi mår så illa. Här är fötterna. Har du just berättat förresten? Det har du gjort. Händerna här någonstans. Jag tror att det är fingrar. Jag kommer inte skruva upp en spjälsäng igen. Vinbarstolen sätter jag inte i bilen först i dags. Händer inte igen. Så ska vi vara jävligt glada att vi fått vårt barn.